Vi har kommit till uppgiften som heter skrotbil. Och här ska vi fortsätta att jobba med typer som vi instanserar till objekt. Uppgiften är att vi ska skapa en enkel bil som ska kunna starta, stanna, svänga höger, svänga vänster och accelerera. Det ska vara möjligt att ge den här bilen ett smeknamn och dessutom så måste bilen hålla ordning på dess hastighet, står det i beskrivningen här. Vi ser att vi ska ha en typ som heter car A. Eller car A. Den ska finnas i den fil som heter cara.js. Och det ska då göras möjligt att instansiera objekt av typen car A för att det ska vara möjligt att köra inom situationstecken det här objektet på vår testbana och tävlingsbanan app. Mats har varit lite fyndig här. Den här typen car A, den ska ha ett par egenskaper. Den ska ha en pet name, det här smeknamnet, och den ska ha speed. Så den ska hela tiden ha en hastighet, den här bilen, då, som den håller reda på. Vi ser att vi ska ha metoder. Vi ska ha en accelerate, turn left, turn right, start och stopp. Där accelerate kanske är den som är mest jobb med. Här ska vi kunna ändra bilens hastighet. Den ska ta en parameter vars värde är förändringen av hastigheten. Så att skickar vi in 20 så ska hastigheten öka med 20 km i timmen. Skickar vi in ett negativt tal så ska hastigheten minska. Och samtidigt som den gör det så ska det skrivas ut lite information här då, att skrotbilens hastighet ökar från 10 km i timmen till 30 km i timmen när man skickar in 20. På samma sätt ska det skriva att den minskar om man skickar in ett negativt tal. Anropas den här funktionen med ett argument som inte är ett tal eller värdet 0 så ska strängen skrotbilens hastighet i förändrad returneras. Så här, där har vi lite jobb med. Turn left däremot, där ska vi bara skriva ut att skrotbilen svänger vänster. Turn right, skrotbilen svänger höger. Vi behöver alltså inte hålla reda på i vilken riktning den här bilen kör. Utan vi behöver bara hålla reda på om den svänger. Start, skrotbilen startar och stopp så ska skrotbilen stanna. Och stanna den så ska också hastigheten sättas ner till noll. Observera här står det också, angivna strängar nedan förutsätter att ett objekt instanserats utan att något smeknamn har angivits eller angavs. Vi ser här uppe att pet name, alltså smeknamnet, ska vara skrotbilen som standard och vi ska väl börja i den ändan och titta på att skapa den här typen och skapa egenskaperna. Så vi går in i WebStorm, vi kör en git checkout part to scrap car. Så då ska vi se här så att vi fick med oss den också. Där har vi den. Vi ser att vi har en app.js och en cara.js. Tittar vi i app.js så kan vi kika lite hur den här är tänkt att användas. Vi hämtar in typen. Som sagt i tidigare demon, det här är någonting med require och export, så någonting vi kommer att titta på i nästa del av kursen. Så vi behöver bara acceptera det som står här just nu. Här däremot så ser vi att vi skapar en ny bil och döper den till Bettan. Och sen skriver vi ut start, accelerate, turn left. Vi skriver ut de här kommandona och tittar vad som händer. Och skulle någonting kastat fel så kommer vi att få upp ett felmeddelande som står error failed to drive the scrappy car A. Återigen, det är alltid bra att fixa den här konfigurationen nu så att vi kan köra den här. Då får vi byta ut här så att det står scrap car istället, som den heter i den här katalogen. Vi kör. Bang, failed to drive a scrappy car A. Ja, inte så konstigt för att vi har inte skapat den här typen ännu så vi kan inte instansiera någonting utifrån den. Går vi in i car A och tittar här och ska vi vara lite duktiga också så kör vi testerna och ser att allting fallerar. Och det första den vill att vi gör det är att den ska ha en typ definierad överhuvudtaget. Så att vi skapar oss en typ genom att skapa en konstruktorfunktion car A. Sådär. Och nöjer oss helt enkelt med det för nu. Bara för att se att det här fungerar. Ja, titta, nu finns det en typ här. Car A och det ska vara en instans av car. Så att allting i testen här verkar rätt. Vi såg dock att vi ska ta in någonting. Vi ska ta in ett pet name här. Så vi gör väl det.
alltså ett smeknamn. Och för att det här smeknamnet ska bli publikt åtkomligt så måste vi skapa en publik egenskap, och vi döper den till samma sak, petname, tilldelar den till petname. Sådär. Nu var det ju dock så i det här fallet att anger man inget petname så ska skrotbilen ges som petname. Och då kan vi använda den här default-operatorn som vi har stött på tidigare och tala om att om det här då är undefined eller noll eller null eller helt enkelt validerar till false på något sätt så kommer den att ta det värde som står till höger om default-operatorn och i det fallet så skulle det vara skrotbilen. Så vi använder den här så kallade default-operatorn för att sätta petname till skrotbilen om man inte har angivit något annat. Och vi skulle också ha en annan egenskap om vi tittade i beskrivningen. Vi ska ha en egenskap som heter speed. Så vi skapar en sån. Och speed ska man ju inte ta in till konstruktorn här utan den ska bara finnas. Och vad ska den vara från början? Ja, lämpligtvis så bör väl speed vara noll. Alltså att när vi skapar bilen så står den stilla från början. Så att vi skapar egenskapen speed på det här sättet. Spara, testa. Det är aldrig fel att testköra mycket. Nu ser vi också att den här constructor går igenom. Den ska ha en default speed satt till 0. Den ska ha en default pet name. Och det ska kunna sätta namnet om man så ger ett namn. Så att nu uppfyller vi de här testen också. Under prototype så ser vi vilka prototypmetoder som ska finnas. Accelerate, turn left och så vidare. Och test för alla de här finns också då. Så nu ska vi börja skriva dem. Och vi kan väl börja uppifrån då, eftersom det är Accelerate som är den första. Det är kanske också den som kräver mest jobb nu. Vi skapar oss en prototype. Car A.prototype. Accelerate. Nu kan ni inte gissa. Såklart. Rate måste vi stava till också. Sådär, första gången. Och det där ska vara en funktion. Oj. Och vi avslutar med ett semikolon. Sådär. Här har vi vår accelerate-funktion. Den skulle ta in en hastighetsförändring. Vi kan kalla den delta speed. Alltså förändringen i hastighet. Och nu ska vi titta lite extra på vad den här ska göra. För det första så kan vi konstatera att vi har lite felhantering här. Att anropas metoden med ett argument som inte är ett tal eller värdet 0 så ska strängen skrotbilens hastighet är oförändrad returneras. Så vi kan väl börja med att hantera det fallet. Hur testar vi då om det här är ett tal? Jo, vi behöver en if-sats på något sätt som genomför det här testet. Testar vi om delta speed är tal? Jo, vi kan använda den här type of-operatorn för att testa om type of delta speed, om den där är ett nummer eller i det här fallet inte är ett nummer så har ju någonting gått fel. Och vad var det som skulle göras? Jo, vi skulle returnera strängen och då gör vi som så här, vi kopierar den strängen så att vi inte missar något tecken. Vi ska returnera så där, skrotbilens hastighet är oförändrad. Men den där skrotbilen, det är ju namnet här uppe. Och visst, i det fall när vi inte skickar in någonting så är det rätt att det ska stå skrotbilen. Men om vi har skickat in och döpt den här till bettan, ja då är det ju bettan som ska stå där. För vi kan se vad som händer om vi bara kör den här. Vi ska ha ett semikolon där också. Om vi kör den här, vad säger testen då? Titta i prototype accelerate. Ja, den har en accelerate-metod mycket riktigt. No argument should have returned. Lorems hastighet är oförändrad. Men vi ser att den returnerar skrotbilens hastighet är oförändrad. Så att vi måste fixa till det här testet lite. Och det gör vi ju genom att ta bort skrotbilen där och istället anropa this pet name. Och göra en konkatenering med den strängen. Så nu kommer de skriva ut skrotbilen. Hastighet är oförändrad. Det blir inte riktigt rätt va om vi kör det här testet. Så tittar vi på accelerate. Då ser vi det ska stå lorems hastighet är oförändrad. Men det står lorem hastighet är oförändrad. Ja, då gör vi väl lite fulingen och lägger på testa va.
Kör den. Titta. Ah, men se där, nu gick det där testet igenom. Oj. Nu gick det där testet igenom och not a number argument should have returned låns hastighet till oförändrad. Så att de där verkar vi få igenom just nu. Det verkar inte vara något test för om hastigheten är noll, men jag tycker vi ska lägga till den då, för att i beskrivningen här så står det att om det är ett tal eller värdet är noll så ska det stå hastigheten är oförändrad. Vi lägger till eller delta speed. Oops. Här hade vi inte. Vi vet ju att om den här, alltså det funkar ju som så här, om den här type of här nu blir sann, alltså att det här inte är ett nummer, då kommer den att gå och titta på delta speed här. Och om delta speed då är satt till delta speed är noll, för den kan ju vara ett nummer. Det ska nog inte vara ett eller här, inser jag va? Jo, det ska du ju absolut det. Om den inte är ett nummer eller dess nummer, för är den här sann så kommer den att börja validera. Och om det här är ett nummer så kommer den att validera den här sidan och titta. Aha, det är ett nummer. Är delta speed satt till noll så kommer den att gå ner och köra den här. Så nu kommer den alltså att om den speeden är noll eller är ett nummer så kommer den att gå in och köra de här bitarna. Okej. Ja. Nu ska vi se, vad är det vi ska göra med accelerationen? Jo, vi tar in en delta speed. Och skickar vi in ett positivt heltal så ska vi öka hastigheten. Skickar vi in ett negativt heltal så ska vi minska hastigheten. Så att på något sätt så behöver vi ta reda på om hastigheten ökar eller minskar. Vi kan väl börja i den ändan så ska vi se om vi kan hitta några förenklingar på det här sen. Så vi kan väl testa om delta speed mindre än 0. Då vet vi att det här är en hastighetsminskning. Och om den är ja, i alla andra fall så är det en ökning, va? För att visst, är den mindre än 0 så är det en minskning, men är den 0 så kommer den inte ens ha kommit hit, för då har den redan gått in och satt att hastigheten förändras. Så vi behöver inte ha, man skulle kunna tänka sig att man skulle ha en else if delta speed större än 0, så ska vi göra någonting. Kan väl skriva till det i alla fall. Hastighetsökning, sådär. Och då är det som så att är den mindre än 0 så går den in här och är den högre än över 0 så går den in här. Och då har vi ju ett fall som inte täcks in här och det är om den är exakt lika med 0, då går den varken in här eller här. Men det fallet har vi ju faktiskt tagit hand om redan här uppe. Så i det fallet så kan vi faktiskt ta bort den här, vi behöver inte ha det där testet, för är den inte mindre än 0 så är det en ökning i det här fallet när vi kommer hit till koden. Vad skulle vi göra då? Om den var en minskning, jo, då skulle vi ta och sätta this speed ska öka, eller i det här fallet minska med så mycket som delta speed är. Men då får vi tänka på att delta speed nu är minus 20 till exempel, så ska vi minska 20 km i timmen. Vi kan inte dra ifrån minus 20, för då blir det ju en addition, va? Så att i det här fallet så ska vi ändå göra en addition. Alltså vi ska ta den nya speeden ska bli lika med this speed plus delta speed. För om delta speed här är minus 20 så kommer det att stå plus minus 20, vilket validerar till this speed minus 20. Hade vi satt ett minustecken här så hade det blivit minus minus 20, vilket blev plus 20. Så att vi behöver ha ett plustecken i det här fallet, sådär. Då tittar vi, aha, kopierar vi den och sätter här. För att om det blir en hastighetsökning, då ska vi också göra på det här sättet, va? Och här börjar vi nu se att okej, oavsett om vi gör en minskning eller en hastighetsökning så ska vi göra samma sak. Ska köra den här raden kod, då behöver vi inte den här if-satsen. Så då kan vi förenkla, då kan vi ta det här, lägga ut det utanför if-satsen.
Så oavsett om vi gör en hastighetsökning eller en hastighetsminskning så är det den där raden K som ska köras. Men vi kanske ändå behöver den här if-satsen för att på något sätt så ska vi göra en utskrift nu, va? Och det ska stå skrotbilens hastighet ökar från till eller skrotbilens hastighet minskar från och till. Analyserar vi de här två meningarna så ser vi att skrotbilens hastighet ska stå i båda strängarna och ökar från och till. Från och till. Så att det är bara nyckelordet minskar och ökar som skiljer här. Vi tar väl och kopierar den här. Skrotbilens hastighet ökar. Så att gör vi en ökning så är det på något sätt den här strängen vi ska jobba med. Och är det en minskning så är det på något sätt den här strängen som vi ska jobba med. Då skulle vi faktiskt kunna ta och skapa oss en temporär sträng. Jag brukar rekommendera det att ska man returnera en sträng så är det bra att bara skapa en tom sträng som är tom från början. Sådär. Och sen kan vi börja fundera. Okej, vad var det som var samma? Jo, skrotbilens hastighet var samma, va? Då klipper vi ut det där och skriver här att den här strängen ska addera eller tilldelas i det här fallet. Det spelar ingen roll, men eftersom det är den första delen vi lägger till i strängen. Men vi adderar, eftersom det var en tom sträng, skrotbilens hastighet. Och vi ska till och med ha ett mellanslag där. För det skulle göras från båda. Och då kan vi ta bort skrotbilens hastighet från den och från den. Efter den här if-satsen så ska vi göra något med sträng. Jo, vi ska ta och addera det här, va? Jo, slinta på tangenterna. Sådär. Från någon hastighet till någon hastighet. Då kan vi ta bort det härifrån också. Och då ser vi det enda som är kvar i den här if-satsen, det minskar och ökar. Sådär. Då kan vi här inne ta strängen, addera minskar och strängen adderar ökar. Då kommer den alltså flödet att bli så här. Vi kommer in i applikationen, vi har en tom sträng. Vi testar att det här är ett positivt tal eller ett negativt tal, och är det så går vi vidare. Vi förändrar hastigheten. Vi lägger till skrotbilens hastighet. Gör ett test. Är den mindre än 0 så skriver vi minskar. Och är den över 0 så skriver vi ökar. Och sen skriver vi från, där bör vi nå ett mellanslag, va? Från någonting till någonting. Okej, vad ökar den till? Jo, den ökar till this.speed. Seed speed. Men vad var den från början? Nu får vi reda på det här. Det får vi inte, va? För att vi har ju skrivit över den gamla speed, vilket har gjort att vi har glömt bort den. Då måste vi se till att spara undan den. Vi kan väl döpa den till old speed. Så att vi redan här uppe sparar undan värdet som speed har. Tänk nu på att speed är ju av typen nummer, alltså en värdetyp, så att vi gör en kopiering av värdet in i en variabel som heter old speed. Så är den här 20 så kommer vi att kopiera in 20 i old speed. Och när vi sen förändrar den här nere så kommer vi inte att påverka old speed. Hade det varit en referens det här, en referenstyp, ja, då hade det varit en annan sak. Men i det här fallet så kan vi göra på detta sätt. Kopiera undan det där värdet. Och då kommer vi åt old speed här istället. Vad bra, då testar vi att returnera den där. Och så testar vi och ser vad vi har fel. Om vi har fel. Nej, det verkar inte som vi hade så mycket fel. Ja, accelerate. Det verkar ju funka ganska så bra. Förutom i några fall. Vi ska se här. Lorens hastighet ökar från 0 km i timmen till, aha, och jag har skrivit skrotbilens. Just det, där, va, kan inte stå skrotbilens nu, utan vi måste göra en sån där. Vi måste ha ett S, lärde vi oss redan i förra. Och vi ska göra på samma sätt som här uppe, va. This.
pet name adderas till den där strängen. Så, testar vi igen. Yay! Hela accelerate går igenom. Vill man nu göra lite optimeringar här så kan vi göra det. Och det vi kan optimera ganska ordentligt är hela den här biten. Vi skulle kunna tänka oss att istället för att ha den här if-else-satsen så skulle man kunna ersätta det här med en villkorsoperator. Vi kan väl göra det. Vi säger att vi ska lägga till någonting till strängen. Och vad ska vi lägga till? Jo, om uttrycket delta speed är mindre än 0 så ska vi lägga till minskar. Annars ska vi lägga till ökar. Sådär. De där två är liktydliga. Det här är alltså ett sätt att vi nyttjar villkorsoperatorn i det här fallet. Vilket gör det här på en ja, mycket, mycket enklare ett enklare sätt. Och alla testerna går fortfarande igenom. Nästa steg, om vi vill bygga på det här ytterligare, så hade vi inte behövt göra det här på 3 rader. Vi skulle kunna lägga allting det här på 1 rad. Men jag tycker att det blir tydligare så här när vi har det så här. Det är lite lättare att hitta fel om det skulle vara så. Så jag tycker vi lämnar den där. Det går att optimera det här lite till, men vi behöver absolut inte göra det. Något som kan vara värt att titta på nu också. Ni har säkert sett att i de labbuppgifter ni har fått så har det funnits ganska utförliga kommentarer kring varje sån här prototypmetod och även till de här konstruktorfunktionerna och även funktionen ni har fått. Och det här är någonting som, känner du att du hänger med på allting redan nu och vill imponera lite extra på oss i kursledningen när jag gör examinationsuppgifter och sådär. Så varför inte börja lägga till sådana där kommentarer? Egentligen bara titta på hur vi har skrivit dem och själv lägga till sådana här. Kallas ju JSDoc-kommentarer. Och de här är ju tänkt för dokumentation, att man kan få automatisk dokumentation över sin kod man skriver. Det hjälper också till i till exempel WebStorm i de här att liksom förstå vad är det för parametrar som en funktion tar till exempel. Tar vi exempel, nu ska jag inte skriva hela, jag kopierar in den från en annan ställe här, men om vi tar accelerate som funktion så skulle det kunna se ut så här. Vi har en allmän beskrivning som talar om changes the car of the speed. Changes the det här var ju konstigt. Speed of the car hoppas jag, va? Istället som beskrivning. Vi har en parameter som är av typen number. Då förstår WebStorm till exempel att den här parametern ska vara ett number. Då kan den varna om man skickar in fel till exempel till den här funktionen. Vi skriver beskrivning, the change of the speed of the car. Ja, okej. Okay. Bra, då vet vi det. Det står också vad den returnerar och i det här fallet ska den här returnera en sträng. Och det är ju det vi gör också. Så får vi en liten sån här smidig förklaring till det här. Kan jag göra upp samma sak till konstruktorfunktionen. Då kan vi också använda ett nyckelord här som heter constructor at constructor, så här som helt enkelt talar om att det här är en konstruktorfunktion och den är tänkt att användas som en konstruktorfunktion. Bra att tänka på redan nu om man vill. Okej, okay, accelerate, färdig. De andra tror jag kommer att gå för dig nu som ett rinnande vatten, men vi kan väl snabbt gå igenom dem ändå. Jag gör faktiskt som så att jag kopierar in dem. Vi ska ha en funktion som heter turn left. Jag skriver beskrivningen changes the car's direction by turning it to the left och den returnerar en sträng. Och vi skapar en car i print prototype turn left som är en funktion och vad den returnerar är this name svänger vänster. Ja, och när vi har gjort svänga vänster då är ju den stora rekommendationen att kopiera changes the car direction by turning it to the right. Turn right. Svänger höger. Testa de här två. Japp, turn left, turn right verkar vara rätt. Vi går vidare och tittar på startfunktionen. Inga större konstigheter med den heller, så den kan vi väl lätt kopiera in. Även om jag ser att det står lite fel i den här texten jag har här. Men det ändrar vi snabbt. Starts the car. Car.prototype start. Det enda den gör är att returnera this.petname startar.
Inga större konstigheter. Ska vi göra en stopp också. Kan vi kopiera in den här eftersom det är så lämpligt står fel där. Stops the car. Stopp. Car.stop. Return this pet name. Stannar, tror jag det skulle stå. Vi kollar. Skrotbilen stannar. Yes. Bra, kör vi det där. Så kommer vi nästan att få rätt på allting. Vi fick rätt på allting. Ajajaj, det är fel i testet. Det saknas ett test, rättare sagt. Inte fel i dem som finns, men det saknas ett test. Och det är ju att i det här fallet så ska ju hastigheten sättas till noll också. This.speed ska sättas till noll. Det borde man absolut haft ett test för. Det är ju så när man skriver testen så är det ju viktigt att man fångar upp sådana här saker. Men det är också jättesvårt att skriva test, ska ni veta. Så det är ju sånt vi upptäcker allt eftersom. Och med det där så är hela den här elaborationen också avklarad. Med lite bonus att vi kanske nu blir mogna att börja skriva sådana här JSTOC-kommentarer på den kod vi skriver. Kan absolut rekommendera er att göra det på examinationsuppgiften till exempel.